5 och man skapar alltså vektorer, en matris utav de här 4 vektorerna. Ni ser, kolla upp form istället. Jag vill inte skriva upp vektorerna, jag har ett papper. Det menar att man Gauss-eliminerar på den här sidan. Och får att x1 är lika med minus 3x3 minus 2x4. Då är x2 lika med x3. x3 lika med x2. Och x4 lika med x4. Man kan ersätta med parametrar. Och då kan man till slut skriva upp dem i slags vektorform igen. När man skriver att man får x1. Eftersom vi vet att x2 är lika med x3 och x3 är lika med x2 så måste de vara samma sak. Så vi kan sätta både lika med s så får vi lättare. Och man får att alltså man kan skriva om det här som 2 vektorer plus varandra. Och sätta att det ena vektorn är det här såklart. Det är 3 vektorer. Det är liksom svaret. Sen ser man att det är 2 dimensioner. Är det någon som har frågor eller så? Är det någon som inte fattar det mer?